Fem inhopp. Attaskad in mot Said. Said, och det är mål! En touch! Och Örebro har... Kalle Holmberg, och vad han vänder den skönt. Och då kommer nästa. Jo då, det är Mohamed Said. Och det är ett alldeles lysande anfall på nytt. Gerzic med lyftningen. Trångt in i straffområdet. Perfekt volleyträff för Mohamed Said. Klockrent med vänsterfoten. Said. 5-1. Speedway-siffror på Värna Arena. Mot Värnamo. Alldeles i slutet av den matchen. Nu gör han mål på Sundsvall efter en halvtimme spel. Running on to it now, it's Said. There's Brandon Vincent. Cross. Dilly Duca waits. Fires. It's Duca. And it's 3-0. Menez on the far side. Said calling for it. Has it now. Back across for Kamara. On to the left foot. Kamara shot is in. And beat 9 near post. To be able to pass the ball to either one of them. So at that point, he really has to shoot. Ball hit the head of David Edgar. Basically was going through his preseason when he joined the team. Only his fifth match. Kamara! Karate kick exquisiteness! Can't mistake touch Said. Jack McInerney's onside. Trying to get out of control and scores! Jack McInerney! Jonsson skickar undan. Vi får ett sista kontringsläge. Vi får ett sista läge för ytterligare mål. Daniel Gustafsson. Daniel Gustafsson gör mål! Och det är inte bara... Said. På bred front kommer Örebro. Och Marcus Porde får jätteläge. Och det är 1-0 Örebro. Now camera. Played through by Said. It was a nice ball by Said. A chance for Örebro. Det är båten där. Där har ni toppstilen just nu. Här är Holmberg och där är två. Said. Fint av sig till Attaskade. Och det är kvitterat på Norrporten Arena. Played ahead. Flex stays down for Higuain. And his pass. Miram onside Said. He's got McInerney in the middle. Mohamed Said for Columbus. Now the cross for McInerney. Saved by Hamid. Pitcher of three gold caps for Panama as well. Said clipping in for McInerney. Lloyd running with him. Gonzalez runs right past the ball. And work to do. Back to Said. Towards Kamara. McInerney, he was upset about it. Said picks off the clearance. Said resetting for... Kalle Holmberg har gjort sig redo för ett inhopp. Mohamed Said når över till Daniel Gustafsson. Gerzic till Mohamed Said. Fram mot Hassani. Berg. Said. Och skickar bollen mot Kamara som inte är offside. Här kommer El Hassan Kamara. Kan skjuta, fintar. Och miss. Berg. Framspelningen mot Yassin. Och den är bra. Oj! Oj! Har han ett lågsnitt. Björnqvist. Centralt och sen ut på kanten och komma till inlägg. Som här, Wikström. Över. Said. Skickar bollen mot Crespo. Det är en bra löpning av Crespo. Som fintar och lägger upp bollen. Ut mot Said igen som har kvar Wikström i straffområdet. Här kommer en passning fram till Pode. Bra läge för Örebro och bollen går. Hassanis boll kommer till Said som sticker in den där bollen på ett bra sätt. Men då... Upp mot Hassani. Släpper på Said. Kommer Gustafsson i en bra löpning. Han är bra på att samla upp och vinna boll. Bra som mittfältare. Nu kommer Said. Har inte med sig någon direkt förrän ja, nu flyttar laget upp. Och framförallt Gustafsson sätter fart här borta. Daniel Gustafsson. Lämnar bara över på Gerzic som sätter på Said som sätter mot Pode. Orkar han Pode? Han är först på boll. Klar fördel. För hemmalaget Örebro. Så går för 2-0 mål här. Karl Holmberg.